Det vi säga rar kille liksom, så du tror inte att skallen är huggen av granit. Liksom. Vi hälsar hjärtligt välkomna till det åttonde avsnittet av Fjällstugan och säger gott nytt år. Det ska bli härligt att fortsätta den här resan framåt och i det här avsnittet så har vi positiv parterapi? Välkommen Hans Olsson och Maria Pietilä Tror du att det ska bli positivt? Ja, <laughs> jag tänkte så. Okej, okay, Men Vi går in med bra grundtankar. Äh, ja, jag. Ja, alltså, ja, ni är inte här för att det är något problematiskt. utan vi ska få något vi tycker ja, om, tänkte jag. Ja, vad härligt. Det var bra. Vi börjar med Hans då. Ja? Hur är läget? Jättebra. Uh, firade grön jul i Spanien med min bror. Uh, nyår här nere i Stockholm. Ja. Så lite, lite mindre snö än vanligt för jul och nyår för mig. Laddade du utvilade inför vad som komma skall? Ja, men det tycker jag. Mm. Absolut. Jag vill också tillägga att det är ganska skönt nu för att jag får äntligen får fira jul och nyår. Förr hade vi varit i Borneo. Det har inte varit någon julfirande för mig direkt, så det lever i en ny, ny situation nu. Det var det jobbigt även för mig att höra om din oro inför Borneo. Ja, mm. men det har inte varit någon favorit. Och stor ära, givetvis att ha hit Maria-Pieter Holner. Välkommen! Tack! Kul du, att få vara här. Har du också firat en grön jul? Nej, jag har inte firat en grön jul eftersom jag har jobbat. Jag har firat en vit jul i Åre, övergick till lite regn och då tog vi oss hit till Stockholm. För de som inte... Du sa ju tack och hej till åkandet mm. 2017. Mm. För de som inte har hängt med i svängen, vad, vad har du gjort sen dess och vad gör du nu? Ja, Sedan dess har jag eh, njuter av livet. Hänger mycket på fjället eftersom vi bor i Åre. Eh, jag tar tag i mina kära gymnasiestudier. Det är mitt eh, heltidsjobb att eh, avsluta skolan. Eh, jobbar lite med Vinterstudion eh, på sidan om. Och mycket små uppdrag. Jag har lite svårt att få tiden att räcka till. Och vi gick igenom hennes bilder på, vi satt på en middag på New York Sound. Vi gick igenom telefonen med bilderna om hon är uppe mm. ett år. Så när man se vad hon håller på med. Man, men nu får hon tid till allting. Till. Och jag tycker att det kan vara jobbet när folk frågar, vad gör du? Jag bara, vad gör jag? Ja, men alltså men... adventure race till att alltså, vara ja, på nej, men, och... det Jag gör mycket. Och jag njuter av livet. Härligt att höra. Mm. Jag är lite nyfiken. Du har ju en dekorerad och lång karriär. Första världskuppen 2004. Två till och med tror jag. Är det så till och med? Och jag bara scrollade på Fiski, förlåt. Mm. Men det är lugnt. Det fanns inte i Men det är från 2002. <går> <går> också kommer <går> Är du säker på att det blir ännu längre ner? Men då är det ju 15 år som du faktiskt huserade i världskuppen. Uh. Med både VM-medaljer och världskuppvinster. Vad är det du... När du ser tillbaka, vad tar du med dig som ditt hjärteminne? Liksom? Um, ja, men det är ju svårt att inte nämna VM i året 2007. Um, Hemma-VM. Man hade hört om det mycket. Man hörde, alltså, det var mycket fokus på Anja Persson innan man uh, kom dit. Och så pang boom stod jag där och hade tagit en medalj. Uh, och allt vad Det innebar. Men det är, ju, uh, det är en av mina absolut härligaste minnen. Mest också, tror jag, där pappa kom springande, gråtande. Kom springandes där också. Mycket det här... Mycket känslor. Sen måste jag också säga att det jag också kommer ihåg och ta med mig mycket det är de gångerna man tyvärr haft skador, tagit sig tillbaka och eh, gjort bra resultat och känt att man har eh, klarat en stor utmaning. Det är också mina höjdpunkter. Har du funderat någon gång på om du fick säga, göra om någonting eller göra någonting annorlunda? Eh... Uh, yeah, the en <laughs> dollar question. Liksom. Yeah. <laughs> Nej, men jag kan säga att eh, jag har varit... Jag, är så här, jag vill göra saker. 100 duktig flicka, hållit mig till min plan. Varit väldigt duktig på att säga att jag gör saker bra. Det skulle jag om. Sen också... Eh, jag skulle aldrig ha uttryckt att jag var nervös. för Det var nåt som media snappade upp och fick väl mig att framstå som att jag var hade det lite mentalt tufft och lite mentalt svag. Det har verkligen fått hänga med mig hela min karriär. Vilket jag har tyckt har varit skitjobbigt. Men var du nervös och yttrade eller hur, hur kom det här till från första början? Jag, tror att jag, är, jag, kan in, jag är en sån person ja, som käns, är känslosam och uttrycker nog om man är glad eller om man är ledsen. Jag kan inte ljuga. Om de frågar så här, hur kändes det? Men det klart att jag säger att oh, jag var liksom nervös. Eh, det är nog mer därför. Eh, sen tror jag att det har varit... Herregud, tittar jag tillbaka och vad jag saknar idag, det är egentligen att vara nervös. Ja, att känna att man förbereder sig 100 för att vara så bra som möjligt. Att få de här liksom, känslo Det är inte så mycket att man får det i dagliga livet. Nej. Idag, liksom. mm. Nej, men det är lite annorlunda. Det är så lätt att skapa sin egen verklighet av liksom, någonting du säger. För det var likadant åt mig. Jag sa i början att jag, jag är lite skraj. Liksom så här, för jag, på något sätt ville jag vara den enda som sa att jag, jag är ju skraj när jag kör störtlopp. Jag kanske inte var det ska men till slut så vart det min egen sanning. Mm. Att folk sa att jag är skraj, liksom, på vågar och köra? Då blir det till slut att jag är ju skraj. Och så är det, liksom, det blir som en belastning att jag håller här tillbaka. Men jag är inte lika modig som de andra. Liksom. Fast jag egentligen kanske gör andra saker som jag inte skulle våga alls. Liksom. Så att det... Jag tror också att vi är väldigt ärliga. Ja. Alltså, man säger ja, är vad man så liksom så. känner och tycker. Vilket så. är bra men kanske inte alltid just det. Är lite ja. Men jag kan tänka mig det. Just det här, om man, och framförallt när du inte heller själv säger det. Jag kan tänka jag har ändå hört det när det har kommenterat mm. alltså, i tv-sändningar. Ah, varför tappar Maria mm. från eh, topp fem mm. där och, och blir bara nio eller bara elva, mm. hon, hon var nog nervös. Att mm. det, blir, det blir en sån enkel sanning att mm. säga också. Inte så här, vad var det egentligen som gjorde att hon mm. kanske då tappade i andra åket? Mm. Ja. Jag förstår att det är komplicerat. Men i övrigt skulle jag inte gjort någonting annorlunda för att tittar jag tillbaka på de här ja, ändå 15 åren, helt otroligt fantastiskt och så mycket man tar med sig och saknar. Mycket saknar man inte heller, men vilken otrolig resa. Mm. Jag måste bara fråga, hur kommer du säga att du slog igenom väldigt tidigt minns jag ju väl, men hur kommer det sig att gymnasiet säga? gymnasiestudierna kommer nu? <laughs> ja... Du um... ska vara upptagen och bli bäst <laughs> <laughs> Nej men alltså jag, jag gjorde min premiär världscupen som sagt 2002. Jag skulle, jag skulle välja till gymnasiet. Då spelade jag också fotboll samtidigt så du undrade jag skulle jag satsa på fotboll eller skulle jag satsa på skidåkning? Sökte in till skidgymnasiet, kom in i Järpen. Jag kom samma år med i landslaget och då kände jag så här, ska jag klara av att vara ute och resa, flytta hemifrån, klara studier, klara mig själv, tvätta, du vet, alla de här sakerna. Så kände jag att nej, jag på något vis vill jag göra det här 100% så jag valde att fortsätta hemma i Umeå. Läste då på distans, eller jag började 100% såklart, för det här skulle man göra bra båda sakerna. Båda sakerna gick liksom inte så bra som jag ville och då tog jag beslutet att ja, men jag lägger skolan lite på is eller jag kör två ämnen i taget. Satsar på skidåkning för jag kan lättare sitta i skolan när jag är 33. Eh, än att försöka bli bäst i världen i skidåkning när jag är 33. Så att där sitter jag idag. Jag får frågan på skolan om jag är lärarkandidat. Jag brukar säga ja för att eh, jag undrar själv lite grann vad gör jag där. Men, eh, Wow vad man lär sig och wow vad skolan är annorlunda idag än när jag började. Minst du själv som mer nervös inför en tävlingspremiär eh, i Sölden eller kommande tentamen? Eh, absolut i Sölden. Ja. Eh, då är jag nervös inför den där tentan som ska göras också men absolut Sölden. Skönt ändå. Mm -hmm, ja. mm -hmm. Vi ska ju faktiskt ta tillfället i akt nu när vi faktiskt har två stycken experter. Vill jag, ju... jag trodde du skulle säga föredettingar. <laughs> <laughs> Tack! Nej. Men vi har nämligen fått tag på en liten video som vi ska ta och kika på här. Det har ju varit lite klent på um, återväxten har det sagts på här sidan. så nu har någon tagit saken uh, till sin spets och uh, kör själv. Vi ska se om vi kanske kan få den videosnutten rullandes. Har ni hunnit lista ut? Vi har tittat på det här. Ja. Uh. Har ni, har ni några känslor för vem det här kan vara? Nej, men jag drar två slutsatser, snabba slutsatser. 1. Kör med brillorna uppe innebär att den här personen har glasögon eller linser i vanliga fall. 2. Kan ha finskt ursprung för det är dubbelstavisättning. Så långt har jag kommit. Hans, det... vad säger du? Det... Det här är ju faktiskt... Eh... Lite äldre stil? Eller? Ja, det, kanske stämmer. det här är alltså Tommy Eliasson Winter som tar sina första ah. slalom svängar sedan jag... 2004. Jag här... höll på att säga Tommy. Jag tänkte Charlie Bergendahl. Jag ser tänkte lite... ja, För att eh, Tom är här. Är Tommy här. Alltså? Det kanske är en Peking satsningen gör. Det är lite oklart. Att vi kan men... tappa ytten. Tommy? Ser du? Det är ju Kinte. ganska lätt bana ändå måste vi faktiskt säga. Mm. Eh, men bra ändå. Hargins gamla Atomic-lagg för övrigt. Så att, eh, förutsingar... äh, jag också utrustning. Vem kan köra Atomic? Vem är det som har <gör> Inget fel på dem. Mm. Han glömde bågen också. Han var inte rädd om det Hur ja, tänker ja. jag med brillen och inte faller ner dem? Nej, men han har kanske glasögon eller linser? Ja, men ändå. Ja. Ja. Finns alltså utrymme för förbättring helt enkelt, men vi uppskattar tilltaget. Tycker jag Lite skärande sväng i alla fall. Jag ja, tycker förvatt? att vi ska ge, ge honom lite... Det var bra, Tommy. Jag tror nog att vi har världens åkstarkaste alpina chef i Sverige. Absolut, ja, det tycker, kan jag. Du ha det? Ja, det tycker jag. jag. Får slänga ihop någonting sen i, i Cortina. Vi ska <laughs> gå vidare. Det är dags för veckans WC. Vi ska blicka tillbaka och börja med skikross för Sandra Näslund gjorde ju ingen besviken när hon ju vann Cross Alps Tour i som var, efter sista tävlingen i Innichen och har ju ett härligt och stadigt grepp då efter, eller i inledningen av säsongen av världskuppen. Här ser vi då bilder från träningen i kände Hon slutade fyra men lyckas alltså trots det att ta hem totalen. Såg ni något av skicross Du som är mycket i SVT, han du ser något skicross-race? Absolut, det gjorde mm. jag. Otroligt duktigt och otroligt starkt. Men vad jag gillar extra mycket med Sandra, det är också att hon visar hur otroligt besviken hon blir mm. när det inte går som hon vill. Mm. Det tycker jag visar på att vi kan jäkla tävlings och vinnarskalle hon är. Mm. Mm. Och vi ska gå vidare till alpint och jag tänker att vi ska ta och eh, börja med Liens Österrike som var här i mellandagen. Om vi börjar med Storslalen, men så var det ju Sara Hekton slutade på en tionde och istället fram på en elfte. Vad, vad säger ni om damernas insats i storslamen? Ja, Jag tycker att det, det är bra. De kan mer. Men framförallt kul att se att det ställer lite på sig den här helgen. Det tyckte jag var bra. Slalom och men åkte ju väldigt bra i dit de kom. då. Så jag fick lite bra vid bra istället. Jag tycker att hon har stått lite passiv inledande på sommaren skönt nu att se att det är lite fartiga lossarna. Och jag tycker man har sett, eh, när jag såg Sara Hector i Sölden så kände jag att oh, hon var så försiktig. Mm. Jag som ändå har levt nära henne och ser vad hon kan, och den här galna tjejen. Som man tänker, shit, hur håller hon ihop det här? Mm. Det var så himla försiktigt. Och sen, eh, när vi såg henne kommande tävling då var hon sexa. eller hur? Mm. Eh, otroligt bra. Tillbaka till det där bra. igen. Och här är hon återigen jag tycker att det är eh, när hon har ändå haft lite skadeproblem och inte haft de där toppplaceringarna. så tar det ett tag att bygga det där självförtroendet igen. Men jag tycker att man börjar se det mer och mer. Ja. Både Sara och Estelle. Mm. Men jag tror att vi alla vet att de kan ja. mycket mer. Mm. För jag tycker det är lite lurigt att alltså när man ser, vilket hon också visade prov på bitvis, alltså jag ser ju Estelle som en topp 7-åkare. Och så blir man alltid lika förvånad. Såhär, Vadå, har hon startar med 29? Mm. Ja, jag håller med. Vad är liksom den här sista... För onekligen har ju... Jag tycker att man ser en tydlig skillnad på som eh, Estelle ändå har sin såhär, skiduppfostran i Frankrike. Jag tycker ändå att man kan se vissa likheter mellan de svenska åkarna i hur man åker skidor. Alltså grundidén både vad gäller linjeval och liksom själva approachen till det. Men Estelle är ju... Hon känns ju stenhård här uppe. Mm. Men, men jag tror så här, Estelle har ingen handbroms. Mm. Alltså Estelle kör all in. Mm. Antingen kör hon superbra, supersnabb mm. eller så kör hon ur eller så gör hon en tokmiss. Liksom. Mm. Så att det är därför jag tror att hade hon liksom tagit det lite lugnare, som vi absolut inte vill att hon ska göra, mm. men liksom kommit ner ja, men då hade hon haft ett betydligt bättre startnummer. Mm. Men hon kör antingen superbra och jättebra resultat eller så blir det kanske inget resultat för att hon kör ur eller missar och inte kvalar. Vad är det som är så svårt att hitta den här nivån? Där? För det här vi har pratat tidigare med Chrille Jakobsen som också hade just det här. Antingen var det här eller så var det här och då var man för långsam. Vad är det som svårigheten som åkare att just hitta den där balansen i vad är tillräckligt så att säga? Det är lite självförtroende också. Va? Att tro sin egen fart räcker liksom. Och sen tror jag att det är ju hur man är som åkare. Skittråkigt för istället och känna att oh, jag måste ta det lugnt för att komma ner och också Alltså Kristoffer Jakobsen. De är ju de åkarna som ska släppa på och det är då de är som bäst. Men jag tror självförtroendet och liksom hitta någon typ av... Ja, men, minimera de där vanliga misstagen man gör kanske. Men jag säger så här: fortsätt köra, det kommer komma. Ja, ja. Självförtroendet byggs. Så det det måste man ju säga att hon var ju 12 i Courchevel och 11 nu i Liens Och jag tycker ju hon... Man glömmer bort att de missade hela fjolåret. Mm. Oh, men det, som, det är också det som blir så lurigt för man ser ju den här säga, potentialen, vilket vi kommer gå in på sen i slalomen, men just mm. det här med att det ändå gått ganska fort innan de är tillbaka. Sölden var oh. lika så innan de brackade ur. Det, hon besitter ju kvaliteter som väldigt få har, vill jag hävda, som jag har sett i alla fall, för att det, mm. hon backar ju liksom inte och just kan speedchecka. Det är ju inte allt för sällan hon kommer rakt på släcker ut skidorna och det ser jag ingen annan göra. Alltså just den och jag tror att det är lättare alltså som, att bli en toppatlet, att lära sig att ta sig ner utan misstag än att lära sig att åka så fort som hon kan göra. Liksom. Det är bättre kvalitet hon har, att ha den här maxhastigheten mm. snarare än att vara väldigt säker men inte kunna åka så fort. Liksom. Jag tror att många är sjuk och jag det betalar mycket för att få det Estelle har. Mm. Alltså det där släppet och bara köra. Alltså ibland stoppa huvudet under armen lite grann, men mm. det är sån guldkant hon har. Ja. Som hon, vi kommer att få se mycket mer av Hon har som ett vapen hon kan vinna tävlingar med. Absolut. Mm. Vi ska gå vidare till slalomen och där var det ju tyvärr lite manfall. Anna Sven körde ur någon klog ihop Istället blev det Emily Wikström som blev bästa svenska på 20 och Magdalena Fjällström blev 25a. Vad säger du om ja, men Jag tycker att eh, Anna Sven, eh, henne vill man ju tippa på pallen hela tiden. eller vill ha henne mm. där och Hon visar ju den potentialen. Lyxigt ändå. Väldigt lyxigt. Eh, Supertråkigt, men man såg att hon fightades ju precis som Anna alltid gör. Liksom På sista millimetern att hon skulle ta sig in där. Mm. Eh, och även Estelle som vi hade väldigt bra efter första också eh, blir en miss och kör ur. Men eh, jag känner Emily och eh, Magdalena. Ja, men det finns mycket bra åkning, men jag tror att de är... Kollar man i startlistan, de hänger där kring ja, men närmare 30. Mm. Innerst inne någonstans så finns det... Jag vill komma ner, jag vill ta poäng, för det är så otroligt viktigt att starta topp 30. Mm. Åker man nu så kan man åka hiss ganska långt ner och då vet man att de har varit med länge. Det tar tid att jobba sig tillbaka. Jag tror, vare sig man vill eller inte, även om de säger att det påverkar inte, så tror jag någonstans det finns lite... Jag vill ta mig ner och kanske att självförtroendet inte riktigt är... Liksom alltså, jag skulle säga att det är en av de svåraste platserna att starta på, på en världscup. När du har varit topp 15 som Emelie och så börjar du falla tillbaka, faller tillbaka och startar 27, 28, 29. Och så Känner du att alltså, snaran börjar det dras åt? Liksom, för det, det, det är så djupt rotat i att åka ur topp 30 igen som förlust. Liksom. Jag tror nästan att det skulle vara bättre för Emelie att bara, ja ah, shit, jag torskar topp 30. Nu får jag jaga en, hungr en hungrig varg jagar bäst och starta 45. Liksom. Jag tror att hon skulle ha ett bättre resultat då än vad hon startar nu och de lite kanske får försvara sin plats lite mer. Mm. Och sen tänker jag också, kolla vi på hur Emelies alltså inledning av den här säsongen, hon har haft skadeproblem. Innan Levi hoppade hon på kryckor och hade liksom mm. jätteproblem mm. och så gör hon ändå, jag tycker man ser så mycket glimtar i hennes åkning. Gjorde du ju jättebra i Levi måste jag säga. X, Då var jag väldigt a. imponerad av den åkningen. Alltså. Och i Levi har hon inte kvalat många gånger Nej. och är en backe som hon inte kanske är hennes toppfavorit. Mm. Så att, det finns men jag tror så här. Våga bara släppa på det och det där självförtroendet som alltid behövs. Mm. Behöver vi vara oroliga för de åkarna i slalom? Nej. Är det inför Zagreb? Nej. Absolut inte. Jag tror också när man ser hur ja, Anna gör resultaten eh, eh, Estelle har varit där och visat hur högt upp hon, hon kan vara. Många har ändå kvalat så mm. tror jag att det lyfter liksom hela laget och Zagreb... Zagreb är jag spärsvakt. Ja, jag tror ja. på dem där. Härligt. Mm. Vi ska också, herrarna har också åkt en herrans massa skidor och vi ska egentligen börja med det som hände den 23 december när Mattias Röngren gjorde ju det här i Alta Badias parallellstorslalom. Sexa och karriärsbästa. Hur gick det här till? Jag skulle säga så här att just den här parallellslalomen i Alta Badia, det är ett fönster där Hela världen får se hur tajt startfältet är till, ihop. Liksom, helt plötsligt är det, det är vinningsdag som vinner, Röngren är sexa. Och de här toppfavoriterna slås ut ganska tidigt. Då. HK klarar sig kvar ganska länge. Då. Men det, det visar världen hur tajt det är när helt plötsligt alla får samma förutsättningar för att starta riktiga tävlingar i Alta med startnummer 45 eller 50 mm. som Rönngren mm. kör med. Det är ju så här, pff, sjukt svårt. Mm. Men nu när han helt plötsligt får starta samtidigt som de andra då visar han hur bra här, liksom. Ska jag säga Ja men otroligt eh, roligt och jag tycker också att, eh, precis som du säger, han visar hur duktig han är. Ja. Och Tittar man också hur han har åkt i storslalomen, eh, alltså jag skulle säga att herrarnas storslalom är väldigt tufft att ja. ta poäng i. Och det gör ju Mattias, det går ju från klarhet till klarhet och eh, ja, men bra åkning men alltså starta där han gör, det är tufft. Så att, jag tycker att hans, hans liksom, det han gör hamnar lite i skymundan. För det är mm. väldigt bra. Mm. Så, men Det är ju så viktigt nu att han får ta några pengar till så han kommer in i topp 30. Mm. Ja. För då, han, han åker med så pass fart så att han kan köra sin topp 10 på vanliga Storsjönataljen också. Kanske ännu högre också som han åker just nu. Och Sen tänker jag också så här. Hänger ihop mycket med Anna larsson, att de, larsson alltså, Vet vi ett värre tävlingspar än dem så klart att de mm. triggar och taggar varandra. Så att, eh, mm. det tror jag också påverkar. Mm. Jag är lite nyfiken, du som är expert i Vinterstudion. I jag tänkte framför allt nu när damerna körde storslalom i Lienz så sa de det att säga, Sara var 10 och Estelle var 11, så 2,92 efter. Just det här att det är oceaner av tid bakom mm. när det i själva verket är en sekund upp till pallen. Så det är ju egentligen det är ju sju åkare inom en sekund, vilket ändå är ganska tajt. Hur gör man, på, med tanke på vilken liten tid ni får, just att, just, för att säga, förklara eller utbilda mig alpint? Mm. Hur, hur gör man liksom som eh, expert för att så här, så här är det, så här ligger det till? Hur förklarar man att det här, 292 efter kanske inte är så mycket som man kanske framställer det som? Ja, men, eh, allmänt, det finns mycket man vill prata om, det finns mycket man vill förklara. Och förklara. Men tiden är eh, väldigt knapp. Man får ju välja sina ord väldigt väl och försöka liksom få många ord på kort tid. Men, nej, men det är svårt. Det är alltså, sekunder, ja, 2,92 kan låta jättemycket. Tar man ut så här meter och skulle man räkna tiden bara här, mm. alltså, det är ju jättelite. Mm. Sen är det också så att ja, men en sekund upp till pallen, vi har några som, alltså, damer som är väldigt snabba och kanske vinner med en stor marginal. Mm. Eh, Supersvårt. Ibland skulle man vilja kasta ut dem i pisten själv så att man verkligen får dem att inse att äh, det var inte så mycket. faktiskt Har det varit svårt att göra övergången från åkare själv till att bli liksom, expert? Alltså jag gillar ju inte ordet expert. Okej okay, förlåt. Uh, uh, nej, det? Nej, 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 nej men alltså jag känner så här, jag, jag vet inte allt bäst. Men jag kände så här när jag satt, jag har inte hunnit se Vinterstudion mycket under mina aktiva år. Man har ju alltid varit ute. Jo, men det var herrarnas slalom i Levi. Då hann man förhoppningsvis hem. Så kunde man se det i soffan på söndagen. Det var liksom lyx söndagen under karriären. Mm. Um, men det, är ju, det kändes ju ändå så här. Ah, men det finns mycket man vill berätta och jag som precis nyligen kommer därifrån. Mm. Um, ja, men vad som har hänt och utveckling och när man känner personerna mycket också. Um, men det är ju svårt. Alltså, man känner väl, det är mycket man vill säga, det är mycket man säger men det är ju vad lite till Vad får man ja. säga? Skriker ja, tror... de i örat på det mm. annars? Maria! Ja, men jag tänker, du vet ju så mycket personligen om... Alltså, du känner ju de åker liksom. Hur långt ska man dra en tv-sändning? Alltså, vad får man säga? Nej, men alltså, jag tror ändå att... Eh, jag tycker att det är kul att få lyfta saker. Alltså, när man också... Jag har ju inte suttit och analyserat åkare så som jag gör nu. Mm. Man har tittat på folk som har åkt eh, fort och vad jag vill ta med mig till min egen åkning. Men jag har aldrig suttit och tittat så här på Anna Sven larsson eller Mattias Röngren eller Felix Monsén. Alltså tittat så noggrant. Så att det är en absolut ny sits. Så jag försöker tillföra eh, det jag ser utifrån mina ögon och eh, kanske saker som jag tror att de framför tv-skärmarna hemma vill veta som man inte fått höra tidigare. Men det är en svår roll och expert. Ah, jag försöker så gott <laughs> jag kan. Eh, vi har Hans hjärteämne nu, nämligen Felix 15 plats ja. i Bormio. Ja. Det gick varmt på Whatsapp. Det är en sak som försvinner i allt mediebrus och skidåkning i Sverige och allting. Och även när, som när Anna Swenn Larsson kör bra, Myhrer kör bra och allting. Och så Felix Monsen då som gör, som jag ser det så av min erfarenhet och min expertis, om jag får säga så. Då, att köra Bormio på jullovet är bara det en mental julkaka som är jävligt svår att smälta. Och han startar sent, står där uppe och väntar länge. Det är några krascher och så kör han. Han blir avvinkad. Han, ju, han hade bara hört om den gula flaggen och undrade ja. när han kom. Vad det här ja, står och Precis. Liksom. Och så just, alltså, den mentala punkteringen du får av att bli avflaggad på ett race, när du helt plötsligt du är inne i race-mode, för du har spänt bågen och laddat upp allting du har för det här åket. Mm. Och så plötsligt, står du med en gul flagga Alltså det, är som, det är som att ta ur ploppen ur Allting bara såhär... Och så såg jag han, då, jag vet inte hur det funkar exakt i Bormio, jag tänker mig, för det är precis vid lift på stiget, att han får sätta sin sittlift upp med raceskidorna, sitta i sittliften och titta på tävlingen mm. fortsätter, och han sitter där och bara, jag ska jag köra om i Bormio?” mm. som är så här det är sjukt svettigt att bara ta sig ner där en gång. Och kommer upp, laddar om och blir femtonde. Mm. Hatten av. Alltså det är sån mental kapacitet så att det... Det är inte förklar för någon som inte förstår. Men alltså, det, är så här, det är jättesvårt att förklara hur svårt det är, men det är sjukt imponerande. Mm. Jag har aldrig jag har varit i Bormio och jag skulle åka en superg på på final som ställdes in. Yes, jag är för det. Men jag har ju upplevt Bormio som flickvän till någon som har åkt. Ah. Jag tycker också att det är eh, jobbigt. Men är eh, otroligt eh, starkt. Alltså, både... Han är bra fysiskt tränad, ja. han är klok taktisk men alltså, den mentala styrkan... Ja. Hatten av för det. Och det är som du sa innan, kanske när man träffar fish, han är så snäll och alltså, så, ska säga, rar. Kille, liksom. så du tror inte att skallen är huggen av granit, liksom. men det är den ju. Uppenbar, ja. alltså, så här, sjukt imponerande. Mm. Och sen tänker jag också, hade hela familjen och kompisar där nere det tror jag också gör att man känner sig så här extra peppad och ja. extra trygg. Och så. Mm. Ja, för De har inte kört där så ofta. för jag tänkte, jag tror Det var första gången för Köll och jag tror det är andra för Felix. Mm. Det är, och så ser man just dag ett, och man, när liksom till och med de här, de här som man har sett på, på barmarkssäsongen. De bara “Fan, de är så där stora alltså!”. Ja. När de står där och spelar tennis. Och bara, ja. Stora jäklar. Det är, de har gjort sina benböj, ja. de som kör fart. Och så tänker man att och som du har berättat, alltså vilken mm. utmaning det är. Så ska de köra där i tre dagar. Ja. Och så kommer oh. första dagen, jag tror Felix är 43, och sånt där. Mm. Alltså, jag hade ju grävt ner mig. Ja, alltså, mitt psyke det... är slut där. Det är ja. så här, inte nog med att jag ska ha fullt komma att överleva. Jag ska ju liksom även försöka liksom tävla mot de här som har varit här i... Så här fem, sex år. Va, uh -huh. Vad kan jag hämta här om uh -huh. man inte får ett resultat i ryggen? Uh -huh. Och sen som du säger, gul flagg uh -huh. upp uh -huh. igen. Uh -huh. och Man ser alla försöka packa ihop saker, det blåser uh -huh. ganska mycket. Du kommer upp på stan, det är typ ingen där. De väntar på att plocka ner. Liksom, så här. Äh, det var... men, men jag tror också så här, man har pratat mycket om den här alltså, fartsatsningen och det är höga mål som har satts. Jag mm. tror att det är superbra. Eh, här ser man att de har nåt att sträva efter. Oh. De är två killar som börjar göra resultat. Mm. Eh, Olle Sundin var också, skulle också starta, så mm. de börjar vara många. många ett lag tillsammans. Mm. Det här är ju början på en ny, tror jag, fart... Eh, oh. fart -tid som kommer. Mm. Eh, och sen att de också pratar om det här lag... Alltså teamarbetet, oh, De är oh. så glada med varandra och höjer varandra. Och jag tror att det är jätteviktigt. Eh, att ha det just när det handlar om fart, ja, när det ändå är så pass eh, höga risker. eller vad man ska säga. Mm. När det kräver så mycket. Ja, absolut. Ja, men det är kul, för nu har ju ändå... Felix var ju 18 i Valgarena, superg, super-G. 20 i Beaver Creek och nu Felix eh, 15 i Bormio. Mm. Mm. Det är en bra start. Ja, absolut. Ja, och det är inte så att de tar några ströpoäng 28, 20, nej, nej. 29. Utan nu är nere ännu, Felix under topp 20. Liksom, och... och kort efter. Ja, och det är i Bormio. Det är inte någon nedflyttad i Kvitfjäll eller någon så här lite enklare variant, utan det är tuffaste av tuffaste Femton med gul flagg. Liksom. Mm. Det är... Bra, Felix! Ja, ja det är god skärm, då. Tre stycken. Vi ska gå vidare och det är dags för Svenskollen. Vi fortsätter med Svenskollen. för det är ju inte bara i världskuppen det har varit svenska framskjutna placeringar, utan i italienska Kronplats så var det ju Emily Henning som tog karriärens första Europacupseger i parallellslalom. Och som eh, vi pratade om innan, det fortsätter vara starka insatser i kronplats i just parallellslalom. Ja, men jättestarkt och... men, eh, äh, Emelie är duktig, det vet vi. Och eh, vad sa du, ett SM-guld parallell? Ja, jag och vet inte om är du... det är två år sedan nu eller när det var. I Tärnaby var det i alla fall ja. jag väl, ja. Så hon är ju duk erkänt duktig i parallell och det är ju så här. Det är kul att se henne i världscupen någon gång. Mm. Eller på ett mästerskap när hon kör para. Hur långt det räcker där. Mm. För hon är ju duktig på det. Men jag tänker allmänt så här, kollar vi på Europacupen. Det presteras både på herr och på dam i fart och teknikgrannarna. Eh, riktigt roligt att se. Det var länge sen det var så här pass bra. Ja, visst. Alltså, jag tror ju, En sån här grej är ju garanterat så här, efterdyningar av alla de andra resultaten. Man ser att så här, Rask vinner tävlingen och det blir liksom så här... Ja, man kan Rask. Då tänker garanterat Emily Hennig, ja, men jag kan också. Liksom, nu är det min tävling. Alltså, det blir liksom svallvågor. Och Det är det som känns som lavineffekten som håller på på Europacupnivå nu. Det är också coolt mm. att det segrar. Inget ja, tredje tredjeplatser eller andra andraplatser, alltså pallplatser är ju suveränt. Mm. Men just att de faktiskt får vara längst upp också. Ja. Att det inte bara blir bra män, utan är det så här, bra. Ja. Jag, vet inte, jag blir ju så här lite sugen på, när man ser Sara Rask och hennes resultat, jag vill ju se henne i världscupen också. Men det är kanske bra att de kör vidare med Europacup och verkligen tar bygger vidare Fixplats. Jag vet inte riktigt vad planen är. Där och hur mycket hon kommer att tjäna på. Jag pratade lite med Anders Andersson som också tränar det här gänget. Han, de pratade just det här om att bygga den här plattformen så att man har någonting att ja, men, trilla tillbaka. Vi vet ju alla att En karriär går upp och ner. Men jag tror att det är bra att bygga både lugnet, självförtroendet, resultaten och att man sen får testa lite grann. Och att man liksom och in det lite lagomt, men jag är som dig också. blir så, ja, det är så att... nyfiken liksom. ja, men så såklart se. att in och in och in och liksom. ja. det här skulle vara kul att se. Liksom. Här kan vi ändå få... Jag kom på det. Jag fick en fråga på, på Facebook. Eh, de frågade så här, men varför... varför... Oliver Sundin skulle ju få köra Val varför fick jag inte köra Bormio? Mm. Och jag, sa att jag jag skrev då att jag, jag hade inte fått tag på, på Charlie som är då tränare för Farthärnan, men jag misstänker att dels har man väl en plan som är redan stakat ut sedan innan men sen kanske inte Bormio är så här Välkommen till världskuppen, här är nej, din biljett. Nej, Eller? Nej, utan, i, första åren jag körde i Startups världskuppen då vart det ju... Jag körde första året Kvit, för andra året körde jag Lake, Lake Louise. Ja. Jag vet inte man körde Blue Creek också. Uh, Wengen, Val Gardena. Lite de här kanske lite snällare om man ska kategorisera dem som snällare då. Uh, till skillnad mot kanske Bormio och Kitzbühel som jag väntade mm. något år att köra med för det är ganska... Svettigt. Skönt. Då har vi ja. det avcheckat. För jag så här, ja. Det borde vara så här, men som sagt när man ser dem komma och liksom knappt kan stå på benen, då tänker man... Ja, de har en god fysik, men jag kan tänka mig att det kan vara kontraproduktivt. Ja. Ja, men det kan, man, kan ju lätt bli avskrämd och jag... känna att äh, men det här vill inte jag hålla på ja. med. Att alltså, man hellre får ta det steg för steg. Liksom. Hur kände du, Maria? Du fick chansen i världscupen ganska tidigt. och tog chansen, så här. Men om du gick, kanske jämför med de som inte hade det lika lätt när man då gör det bra i EC och kommer upp i VC är det lätt att man gör det väldigt stort? För det är ju mycket mer publik och det är kameror och sånt där. Men hur, hur är det generellt tycker du för unga tjejer som kommer upp? Just de vi pratar med, Sara Rask och kanske nu även Henning då. Vad, vad tror du är nyckeln för dem för att kunna göra den här transitionen från att vara framgångsrika i Europacupen till att faktiskt kunna etablera sig i världscupen på sikt? Jag tror ju att det är viktigt att man har en plan tillsammans med sin tränare, att man planerar in när man ska köra och att man också vågar liksom bromsa det lite. Grann. Men sen tror jag att det är jätteviktigt, om jag tittar på min egen erfarenhet... att ha ett... Om jag kommer från Europacup, kliver upp i världscup att jag har ett... blir bemött av ett gäng som välkomnar mig in, som också är så här... Ja, men Maria, det här händer nu. Så här kommer det ske här, för det är ju mycket nytt. Jag hade det jättebra. Alltså, jag hade de... Ann var med, hon var tio år äldre än mig och verkligen såhär kom jag ska lära dig allt du behöver veta. Hon säger ju att hon gjorde det för att hon, jag liksom skulle vara på hennes sida, vad vet jag? Hon, hon... Nej, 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 det här måste du ju, på hennes sida, nu måste du förklara. <laughs> nej, men hon tänkte väl att hon skulle hjälpa mig på något vis där, vad vet jag? Taktik? Nej. Men alltså Anna, nej, men alltså, de, det gänget som var där och åkte världscup när jag kom upp, de var otroligt hjälpsamma och eh, fick mig att känna den här liksom, trygga, hur skulle jag göra? Det var eh, liksom öppet klimat, man kunde fråga också. Det tror jag är jätteviktigt för annars så kan det lätt bli att man tar ett stort kliv och man kommer upp i någonting som man gör större än vad det egentligen är. Det kan vara så här klyschigt så att säga men det är som vanligt, det är start och det är mål. Man kommer liksom också från världscup till mästerskap. Men såklart att saker och ting blir annorlunda och man blir ganska liten där. Ja att... absolut, som du säger, man blir liten. Det är ett ja. bra sätt att förklara det. det hela startfållan med kameror och det är mikrofoner. Och det är liksom... Mycket. Ja, det är mycket runt som man, bara... man känner sig lite liten. lite nyfiken nyfiken. Du kom ju in i ett ganska starkt damgäng. Alltså både i backen men även utanför känns det ändå ganska starka profiler. Mm. Hur var det? Och hur, hur egentligen gruppdynamiken? Eh, men jag har ju alltid varit väldigt blyg. Sådär. Alltså, blyg och gillar inte att liksom vara i centrum och synas. Och så, så. Eh, men, nej men jag lärde mig att ta för mig. Eh, alltså jag tror att jag var nog ganska chockad när man kom in i början. Att Shit, wow! Vilka är det? Anja, Therese Borssén, Anna Ottosson? Vilka mer? Jessica Lindell Wikaby. Vi var ett ganska stort gäng. Där som körde. Jag kommer ihåg min första världscup körde jag och Jessica Lindell tillsammans. Ylva Noven hade precis slutat, så hon var med som vår lilla mentor. Vi besiktade typ en timme. Jag hade aldrig gjort det förut, men tänkte så här är det väl på världscup. Man ska väl titta. Jag vet inte vad jag egentligen tittade på. Jag var på start, jag hade typ startat med 72. Jag var på start när åkare jag överdriver inte. Fem körde. Det var mina idoler. Som mm. körde där. Ja, jag blev väl 50–60, Jessica blev sjua. Oh. Alltså, jag hade mitt fokus någon helt annanstans. Mm. Eh, men eh, man, man fick lära sig. Man eh, vågar ta plats och lära sig mycket. Och jag tyckte att jag fick en väldigt fin ah, inskolning. Mm. Nyttig, mm. men tuff ibland. Ja, för, hur, hur gör man liksom för att... Just Med tanke på de ämnen vi nämnde, ju, många har ju eller världscupvinster. Hur gör man... och Ni reser ihop, ni bor ihop. Hur får man ett sånt där gäng att liksom funka? För alla kan ju inte tycka likadant hela tiden, tänker jag. Hur gjorde ni? Nej, men Så är det, och så har det varit he genom hela karriären. Det är inte är så att Jag har plockat mina tio, tio bästa polare att vi ska liksom mm. ut och resa jorden runt och ha kul. <laughs> ja. Men alla är så himla motiverade och fokuserade på att vi har liksom våra individuella mål. Sen har ju vi också haft... Liksom gruppmål, vi har jobbat mycket med gruppdynamiken också. Det gäller ju liksom att acceptera alla, låta alla få vara den man är, men ändå ha liksom lite ramar. Eh, man kan lära sig mycket av de som är väldigt olika. Man eh, jublade kanske när man fick singelrum ibland. Eh, och sen är det också så här, alltså vara individuell i en grupp, det har också mycket utmaningar. Ibland kan jag tänka så här, hade inte kanske velat vara en ledare för just det här gänget idag. Mm. Någon är superglad vinner, någon är superbesviken, körde ur eller presterade inte alls. Men eh, jag tror det här att jobba med gruppen tillsammans. Mm. Det är väldigt viktigt. Snyggt. Mm. Man har roligare också då. Mycket bra. Vi ska kika på kommande race. Yes, kommande race och till helgen så är det alltså dags för Zagreb. Slalom för damerna och herrarna och vi ska kolla på laguppställningarna som vi ska få upp på bilden. typ Nu, nio damer. Vad ja. säger du om detta Maria? Peter Holner? Maffigt, maffigt. Alltså, jag kan säga stå på start och du vet att du har är det typ det största landet med flest antal startande. Oh. Mm, okay. Det är sånt övertag. All right. Det är så läckert. Nu kommer två busslaster med svenskor så det... <laughs> Underbart. Ja. Vi ser att det är tre ansikten som inte är lika vanliga att se just i världscupsammanhang. Det är alltså Sara Rask, Solentuna, Emily Henning, järfell och Elsa Fermbäck, Vemdalen som då ska köra här i Zagreb. Och för de som inte, vi kommer få backgrafik på det här, men för de som inte varit i Zagreb, berätta vart vi är och vad som väntar de här tjejerna. Ja, men Zagreb, man tävlar ju egentligen, man kommer ju till en, ja men Zagreb, en storstad. Mm. Eh, Grått, ofta lite regnigt och härligt. Man får en poliseskort upp på morgonen. till den här Backen som börjar flackt, är en kort brant, sen kommer man ut på en lång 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 flack. Och så avslutas det med en härlig brant mot målet. Eh, ganska lång åktid. Eh, första gången jag åkte här det var på storhetstiden när det var liksom den stora fighten mellan Anja Persson och Janica det var Aldrig sett så mycket folk. Mm. Alltså det var liksom fotbollsmatch, mycket folk och <laughs> bengaliska eldar och... Eh, helt sjukt! Men nej, kunde man njuta av det då? Var det så här ”wow, vad häftigt” eller? Eh, jag, jag tror att jag såg som en fågelholk <laughs> när jag var på besiktning såhär. Vad är det här? Mm. Ja. Mm. Jättejättehäftigt. Mm. Vi hade också varnats om att oh, oh, är Sverige är ett hot för Kroatien, ser upp för lite eh, snöbollar och sånt. Men, ja, att, att det var...hota ah, ja, var Janica. Ja, in fort, ut snabbt ur landet ungefär. Så var det. Men det var, det var superhäftigt och det är en, en backe som allmänt passar Sverige skulle jag vilja säga. På grund av? Mm. Ja, men jag tänker den här flacken. Det är inte, vi kanske inte är bortskämda med superbranta backar. Jag tycker ofta man hör åkarna säga att vi har haft mycket fokus på att träna brant. Mm. Här bjuds det inte på någon superbrant. Utan flacken passar svenska åkarna och att det är långt. Mm. För svenska landslaget är ett väldigt vältränat och bra fysiskt. Jag skulle säga, det back, backen påminner lite grann om typ Getberget, Nolby och de här tävlingarna ah. Fast lite längre. Liksom. Mm. Så så tänker så du att så Vädret de... kan vara så också. Ja, Lite, lite ja. salt, det kan vara lite dimmigt. Lite Förhållandena är ofta ganska likt Sverige och så är det flakt som vi är väldigt erkänt bra på i Sverige. Då. så att, mm. äh, Lite grann så jag mm. och De vi ser här är ju då de herrar som kommer att köra i Zagreb. Det är den dynamiska duon André Myhrer och Kristoffer Jakobsen. ju som har imponerar stort på mig med sin brandteknik. Men Hans, hur ska han nu göra nu när det är betydligt flackare? Ja, men Jag tror att han kommer att fräsa på bra där, just med det självförtroende han har. också nu. Han säger jag... ju att i branten behöver han inte göra någonting, nu är det flack. nu är kanske Han ja. måste göra något. Mm. Han mm. åker fruktansvärt fort. Och Jag tror att de här korta små kan passa han ganska bra där. Mm. Gå som tajt in i dem där och få med dra bra fart. Och bara att han inte gör några jävla misstag ut i någon långsväng på flacken där. Nej, men det kommer han inte göra. Jag tror att han, han är så mycket klokare i år. Ja. Men det är, två, det är en liten kort brant i början och en på slutet och de måste man nästan ignorera. Man måste bara köra och det mm. gör Kristoffer. Ja. Mm. Vad är nyckeln för att lyckas i Zagreb? Kloss ihop, hänga lite bak och släppa handbromsen. Ja, ja. Var är Hans? Ja. Inma, jag anmäler här. Jag, jag har kört i har du gjort det? Ja, men Jag kom aldrig till flacken. Jag körde ur innan första branten, tror jag. Synd. Ja. Blåst på konfekten. Jag körde ett par världscupslalomtävlingar. Jag kom inte längre till typ femte käppar i någon, tror jag. Jag har ju sånt väldigt starkt minne när jag fortfarande åkte och vi träffades i VM i Åre. Och jag hade såna jäkla problem med att när vi körde slalom med Tott och du bara så här. Måste det ihop med fötterna ihop alltså. med, <laughs> med fötterna och sen så <laughs> lite sittande snack <snabbt>, och så alltså <laughs> så, handbags, så. Och sen, ja, handbags, mm. men jag så fort igår på placken ja. det är ja. stilstudie. <laughs> mm. YouTube det. stillstudie Youtube får ni se på klassåkning mm. men vad har vi lite igen för förhoppningar på det här och alltså, man ska genomforma minibokslut för för just kanske om dem och slå om här, har de levt upp till era förväntningar jag skulle säga att herrarna har överträffat mina förväntningar. Jag trodde inte att André skulle få den skärpan han har haft i sin åkning i år. Eftersom jag själv skulle... om jag, ja, Det är sista året, är lite så här, och han har familj, han har vunnit os han har allting. Men att då kunna mata på som han gör med den viljan och liksom eh, aggressiviteten är bra tycker jag. Men jag tycker, när man har sett och hört André intervjuer, intervjuer, alltså man gillar ju alltid André, men alltså, mm. han, ser så, han är så harmonisk och så glad. Jag tror att han njuter till fullo. Och det är jag därför jag tror att han, också, han bara slappnar av och kör. Ja, men just det att man då kan köra så pass fort och bra som man gör. Liksom. Han är ju ändå uppe i toppen. Han mm. kör inte fem sjätte placering, utan han är ju uppe på pallen. Och och som seglarna, liksom. så jag är superimponerad. Ja, är som jag är också så imponerad av för er som såg specialavsnittet. Har ni inte sett specialavsnittet med Anna Sven Larsson och André Myrlö, så gör det. Men det som jag också är så imponerad av det som sker är utanför backen. För han är ju 36 nu, eller hur? Jag tror han är 36 eller 34. För... Ljuger jag nu. Han är, ja, han är 83. Ja, han är 83. Det blir ju 36. Mm. Exakt. Men det som är att han, även utanför pisten, han är ju jäkligt bra med de yngre killarna. För jag tänker så här, är man som du sa, är man OS-guldmedaljör mm. och man har kanske, ja, han säger slutet på sin karriär uppenbarligen, mm. men han är liksom, mot Krille och Tobbe så alltså alla som är med och tränar, mm. han är jäkligt caring. Mm. Alltså, jag tror att alla är sjuka, som inte får vara med André. Ja. Han är bara liksom nallebjörnen nummer ett. Jag tror också att han är superviktig för för laget, alltså att dela med sig. Just den här erfarenheten som jag pratar om när man kommer upp också att ja, men välkomna mm. och sätt, värdera nog det här med laget väldigt högt. Mm. Mm. Ja men han är ju en good guy och jag tycker det är som så fantastiskt med hans os -guld. För oftast det jag ser hos OS-guldmedaljörer och allting som vinner de här stora tävlingarna, -serie, alltså Seriesegare, om vi ska kalla dem sådana som vinner mycket tävlingar är ju att vissa mjuka värden kanske inte riktigt prioriteras i personligheten hos dem. Men André är ju en sån här kille man vill bara krama och bara... Han är en fin människa på sidan om bara, backen. Låter, ändå, nu sitter han och är generad där, ja, på andra skärmen. Och så ändå vinner han mm. det, det, det är det jag tycker som är Jag tycker wow. att det var så talande när Kristoffer Jakobsson kommer till intervju. Ja. Han hade ju också gjort det fantastiskt där. Ja, bara det, ska prata om André. Jag känner så ja. när Kristoffer, nu vill vi prata om dig. Din insats. Episkt. Ja. Du, Men du bara, han faller det. tillbaka på André. Ja. Så att, eh, viktigt för laget och... Eh, det känns så sorgligt att det ska vara en sista säsong ändå. Mm. Vi ska ju faktiskt tippa toppen som kommer i ett specialavsnitt lite senare i kväll. men nu så ska vi kika på sändningstiderna. Ser vi dig i rutan, Maria? Ja, jag ska äntligen få prata lite alpint och slalom. Fantastiskt. Sälj in det här nu. Ja, men jag tror att vi... Ja, det ska jag göra. Jaha. Jag tror att vi kommer att få se pallplatser både dag och här. Det hör ni. Så titta, titta, titta. Experten har talat. Du får ja, vara experten, det låter så bra. Experten har talat. Och sen ser ni det här på onsdag, Hans. Har du någon aning om vad som händer på onsdag? Vart vi är någonstans i den världsvida väven? Italien. Och eh, ja, popartist. Ma Madonna. Ja, Madonna. Madonna är en klassiker. Det har vi det nya, Ja, Den är ju härlig. Zagreb lördag, Zagreb söndag och sen på onsdag då, Madonna Ni Campiglio. Det är riktigt svenskbacken nummer ja. mm. Mm. Mycket att se fram emot, helt enkelt. Eh, vi gör så här, att vi tackar så hemskt mycket för att ni har tittat. och Tack, Maria, för att du kom hit. – Tack, Hans. Och ha det så bra så ses vi nästa vecka. Hej!